Det jag gillar med att jobba med trä är att man aldrig riktigt blir fullärd. Nya utmaningar, speciellt när man jobbar med en hyvel, kan ju jag tycka då. Och så tycker väl även farsan när han sågar. Men just att jobba med hyveln tycker jag är så underbart när man får en profil du ska ta fram som du aldrig har gjort. Du vet inte hur han blir, men när du står där och pillar och så när det kommer ut ett färdigt exemplar av den brädan och han är så jäkla bra, då är det kanon. Det är en bra känsla.